ωραία. Ο Φάς! Ο Φάς! Του μάνας, το απαραίτητα. Ρούλι με κομπόνε, φρόδε. Στην κεμύρου. Ja. Ναι. Ja, men fan, rolig utanför för att slippa så mycket. Det är bra, Tobbe, du dominerar. Fortsätt så. Locka ner den igen. Sen bra, Magge. Ja, det du vill göra. Han kommer att försöka med trippen igen. Du är inte trött, Tobbe. Nej, jag trippar honom istället. Ta kommando. Byt nivå om du är redo för det också. Ja, det är bra, dra ner han. Du är starkare, Tobbe. Tobbe, försök att byta vinklar. Inte bara fram och tillbaka. Gå åt sidorna också. Kom igen då. Gelio! Kom igen, kom igen. Där, ja. Där in med kroken. Ja. Håll position. Ge inte bort någonting nu, Tobbe. Ta ryggen! Det är 5 minuter. Ta ryggen! Mer än halva tiden har gått, Tobbe! Skål, Jomsjö! Leta en öppning för benet. Där ja, nu dra igenom benet. Ta det lugnt. Passa armen, göm armen. Jobba på den då. Göm i, göm, där ja. Binda ner den nu. Där ja, kliva. Ta positionen där. Håll ryggen. Där ja, seatbelt. Seatbelt, Tobbe. Nej, låt den inte vända dig. På elak, strypan, Tobbe! Kom igen, upp och ner! Klättra, Tobbe! Upp i mount annars om det går, där ja! Håll där, snyggt, Tobbe! Nej, låt den inte svepa dig, upp på ryggen! Upp på ryggen! Du ska upp där! Nej, låt den inte passera! Där, snyggt, Tobbe! Hela vägen! Dra, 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 dra! Ta med den hem! Upp, Tobbe! Upp! Akta armen, akta armen! Ställ dig upp, Tobbe! Kom igen nu, Doan! Du har det, du har det, du har det! Försvara! Tobbe! Det var så lite vi kvar också, fan! Mycket var det kvar?